Film. Kom er uit. Boenrod. Känner igen honom. Simplus. Vi möter Simplus. Modus han späckar Simplus just nu. Simplus. Vem? Aha, där. Vem är det då? Mot streamer. Mm. Han kör med Bonrod. Okej. Det är bra. Ja, det vore ju synd om jag skulle... Tänk inte på det nu eller? Men ja. fokusera på honom. Kör det så. Kör vettigt. Ja, jag ska göra det. Oj då, nu fick jag någon fet lag här. Börjar svänga höger. Det är Bonrod som... Tag IP-en din och... Ja, det här är ju förlust. Itch, izziedizzy, han kan ju... De kan ju för fan... Nu kommer det bli någon jävla stream-snipe här. Han kommer han one-shotta mig, han vet vad det står som artig. Han är ju själv artig, izziedizzy. Hon, izziedizzy, hon. Hon, okej. Okay. Ja, men där har vi ju flera stycken. Men på min push här, så alltså det är bara att... Och vi pushar i andra sidan, så... Jag är inte, vad fan. Det är bara att dra av, alltså. Ja, ge det några sekunder. Det tycker du. Det är 5-5, man har kört ner den. Ja, nu kan du sticka. Jag får tillbaka och ställer mig här borta. Vi tar ett tillskott, sen flyttar jag. Ja, bra. Köra mot dig där eller? Ja, jag vet. Och den här, alltså vaffeldraggen, han har inte en jävla susning. Projekt honom uppe. Jag laddar 50 sekunder kvar, IS-7an ute. Det är skruven. Ett till på den där snälla patten. Han kan ju fan köra under där. Har du skott på patten? Jo. Fan, kanske. Så pass. Nu får jag problem. Det får jag inte riktigt. Vad är reloaden? Spamma den. Jag har batten igen. Petto, det är mitt problem, största dagen. Säg till om du vill ha spot. Ja. Han är just på röd linje, så en liten kulle fram. Så jag har som lite... RNG, han måste träffa till Pixel Shop där nästan. Hur mycket har du kvar? 13. Säg till när du har 2. Nu. Det går fan, jag måste backa bak lite grann.
Skjuter. Men de åker ju bara till självmord. Det är så jävla rättvist. Det har varit fem sekunder. Typ alla de har dött har ju i stort sett tagit självmord för att de inte kan tänka. Vilka har du kvar? 5 3 2 1 Nu. Ja, vänta. Jag hade spott på. Lyser nu. Ja. Träffar folk. Alltså det är sinnessjukt. Okej. Kan du skjuta heavies? Ja. Det kan jag. Jag skjuter de där heavisarna. Tar dem snart i röven så. Åh, oh, jag har inte några tracks på den här heller. Skal det repack it? Jag måste dra. Arton. Yeah. Nu kommer Preto och lade i mitten. Mm, jag såg spottan. Nej, han spottade mig innan. Jag kanske var Petton. Idiot, heavy. Tittar du på Petton nu? Vad mycket har du kvar på reload? Jag kommer gå och ta ut den. Jag har reload, reload 20. Vem? Kan du inte ta ut han själv eller har han inte? Han har för mycket HP eller? Nej, jag vet inte, jag kommer inte ihåg. Är det laddat? Titta på Petton. Ja. Annars går det bra om du pushar. Nu sköt Arte på mig. Herregud. Jag missar bara. Jag lyft. Jag står i Artes skugga, det är lugnt. Det var forgetten så. Du måste... Ja, kan du inte ta ut den eller? Ja, jag vet inte vart VZ han är. Ja, men... Jag vill ha ett skott på honom så att han är... Det är inte sant. Den där patten, jag får inte skott på honom. Han lutar ju ner. Men för... Nej, det vet du ju om vilken är. Det är bara... Med jag eller? Bra. Jag får skott på VZ då. Projekten kan ju komma efter mig. Seriöst. Helt jävla magiskt alltså. Vart ifrån, vet du? Ja, därifrån. Ja. Jag håller koll på det kanske. Nu kommer på jätten. Ja, det är du. Vilken är det? Vem är det? Det är ett boende och skjuter hit. Ta def där, jag går och försöker plocka ut Arte till Simplus, vem det nu är som är.
Simplus har mindre liv. Borde gå på Simplus. Han är 4 skott reload. Jag spottas. Vart är det? Jag tyckte vi gjorde bra ändå, med tanke på att det är del av vårt lag. Bara åkte in i käftarna på dem. Nej. Vi har gjort bra mycket med smartare grejer. Ja, då får du gärna säga dem så jag lär mig någonting. Annars... Nej, det var inte det. Jag syftar på mig själv. Jag ska gå tidigare på när heavysarna var mer upptagna. Jag fick ett gratis skott av heavy när jag körde över mot. Ja, men bra match ändå. Hade du haft seger sen där hade den här petonen varit död. Det är ju en jävla 2-6-1, det är sjukt svår. Bod skriver till mig. Mm. Vad skrev han då? Får vi säga till streamen. Bra kämpat boys. Vad tajt. Ja. Ja. Idiotlag hade ni som pushade på öppet fält. Mm. Jo, vi vet. Ja. Det är ju Snow och heatm. Ja, jag ser. Heatm sitter också och streamar. Mhm. Kan du foka då, Miss? Jo, det är klart jag kan. Om ni blir snällt. Det känns lite taskigt dock, för jag var inne på heatm stream förut, så hej. Murder those trees. Många gånger har den pojken fått på avinstallerat sitt jävla bot. De spelar väldigt passivt. Våra går. Jag går in. Ja. Ja, vi måste ja, hjälpa. Ja, ja, ja. Har han koll på 13.99 så inte han ryker.
Ja, det är lite här. Det är, jag håller på att vända mig och åka ner mot 8 linjen nu faktiskt. Jag vill inte gärna vara kvar här. Nu finns det risk att han ryker. Full clip reload på Simplus. Jag sitter på. Okej. Japp. Jag försökte hjälpa 1390 men det gick inte. Jag är nog död nu. Ja, de har sladdat upp sig i hörnet. Fan att våra dör så här. Jag lyckades fly utan att bli spottad eller något. Oh, eld på TT igen. Det är sån dyr nice. Veicolo nemico distrutto. T13. Nästa. Mitt ute i det öppna bunkern. Okej. Okay. 2. 1. Crack. Jag har inget skott just nu. Jag har ett skott. Jag tar den. Okej, okay, bra. E-sports. Där. Jag är på ladd. Check. Jag också. 25 sekunder. Jag backar ner lite grann. Jag väntar in lite klipp nu. Behöver. Jag har 8 sekunder nu. Jag såg, de sitter ju på K-linan. Och här är jag, så att det är fine. Jag är redo på T10. Nice. Så han är ju buskan alltså. Okej. Okay. There we goes. Track. Jag tar den. Oj, så nej. Ja, nej. Det var mitt sista skott. Det är lugnt, det är lugnt. Jag laddat guldklipp för den. Jag har bara ett skott. Ett skott. 20 sekunder för mig. Jag väntar in mina skott nu. Nu börjar jag heatma dem och röra sig i mitten. Så att vi är bra om vi kan få ut dem. Han tittar på mig. 4 sekunder. Jag ska ladda fullt klipp, sen kommer jag plocka. Nej då, han är död innan dess. Jag har fullt nu. Jag är på ladd igen. Ska jag ta den här smällen, tycker ni? Vänta. Jaha då, så. Tack. Jag går mitten. Yes. Mot, jag går på heatm nu. Det är 140. Okej. Okay. Då gör vi det tillsammans. Allt är lyst utom 261. Ja. Vi väntar på mig så går vi på heatm tillsammans. Då. Nej, vi behöver inte göra det. Vi... Inte? Ska vi kajta runt då på tank. Ett eller? Ja. Nu har vi skott på grej. Oj, aj, lovely. VZ har one shot. Ja. Oj, jag lyser. Ja, nu behöver vi gå på heatm. 12 sekunder. Se hur det här går. Är det smart eller? Nej. Han drar. Ja, men jag... Fan, jag kör ändå in här. Jag är full hopp. Jag är lyst. Offland då kanske. Bra där vi satt. Jag räddade våran vi satt. Hur mycket, hur ser det ut för dem? Klarar de sig eller? Jag sitter kvar här. Hallå, Basenga. Hallå, Basenga.
Hopp. Jag löste den. Det var lightweight den sköt mig, ja. PM på våran patton, så jag försöker hjälpa där. Nu kan du skjuta med på. Fuck. Mm, går nollan nu. Ja, det var nog det, är nog det som är hans tanke, tror jag. VZ är också. Mycket av våra E1 och VZ är kvar. E1 ganska mycket. Jag backar, jag faller av och sen åker jag noll. VZ har 200, så han har väldigt lite. Jag väntar ett litet tag. Yes. Här kommer han. Och lightweight. Ja, ja, och 140. Då går jag på veten och på. Jag pushar noll. Ja, jag ligger framför dig här. Ja, där har vi en. Ja, åker han uppåt så. Hur snabb är en VT? Så snabb. Kommer inte åt. Hej, VT. Ja, vi. Det är fine. Jag sitter still här nu. Han kommer inte därifrån nu utan att vara lyst, tror jag. Där. 140. Yes! Bara heatm kvar. Jag vill ramma han. Jag hinner inte, jag tror Sim tar han. Ramma han. Yay! Streamer versus streamer. Bra spelat hit. Yes. 4-2 combine. De hade väl lite mer otur med laget, antar jag. Jag tyckte vi fick kämpa som fan. Tänka till dit. Yes, indeed. Thank you, Toxic. Åh, jag gjorde 5k. Det är inte helt fel heller. Nej, och boon, massa assist, GZ, 3k. Nice. Och jag fick en massa nya skins.